Här brinner tusentals elefantbetar och noshörningshorn sen Kenias president igår tände de 11 bålen i Nairobis nationalpark i ett budskap till världen att stoppa tjuvjakten på elefanter. President Kenyatta har krävt ett totalförbud för handeln med elfenben. De brinnande djurdelarna tros vara värda drygt 1 miljard kronor på den svarta marknaden. Kritiker anser att eldningsaktionen bara ökar värdet och efterfrågan och istället bidrar till mer tjuvjakt.